Hej allesammans, Hugo Jönsson här med Karl 98. Bam. Yay. Och det är djupt här. Aj, yeah. Någonting vet mig i vattnet. Aj, jag trodde det var djupt. Gick du på den lätte? Lätte? Litti. Det är en jävla bläckfisk här under. Jag såg genom golvet. Vad fan gör du under golvet? Under golvet? Nej, alltså, vad fan gör du under golvet? Alltså, jag tittar i dina lådor nu. Ja, du. Jo, men alltså, jag gillar att titta i lådor. Du gillar att titta i dina lådor? Jag har ingen låda. Nej, men jag skaffar lådor till Felix. Men till Felix. Ja, just det. Kallar han Philems i alla fall. Det har kommit en ny spelare in på servern. Japp. Yep. Yes. Philems, där i hans hus. Mycket snyggare än mitt. Men vad gick du när jag kom in här? Jag var på väg upp i min... Det är min fan. Jag är idiot. Ah, när jag kommit upp i min egna båt så skulle du stack ut. Okej. Han kom in bara för jag tyckte att han borde... Får komma in, så han kom in. Jag sa något egentligen till, jag fick inte tillstånd om mig riktigt. Men han är en av mina gamla klasskompisar, så han fick tillstånd om mig. I alla fall. Och jag tänkte, jag brukar inte använda vem som helst, kan jag säga. Nej, inte vem som helst. Men han fick lite, bara för Hugo typ ville ha in honom så mycket, så jag tog in honom. Jag vill inte ha in honom så mycket. Du var ihop med honom. Ja, såklart. Visst, nej, aldrig i livet. Jag är inte bög. Tyvärr. Han har ingenting i sina kistor nu. Jag vet, han fick dem precis nyss innan jag och servern stängdes ner. Bra, varför stängdes den? Ingen aning. Den bara lades ner. Helt random. Okay, bara jag vet inte. Jag såg aldrig när han byggde huset. Bara för jag var ute. Han byggde så jävla snabbt, kan jag säga. Jävla snabbt. Han bygger ganska snabbt. Uff! Jävlar alltså. Värsta raketen, maoing! Alltså han byggde en våning på en minut, inte ens en minut. Nej. Jag var bara hämtade någonting i min kista och så typ var den klar resten hela våningen. Uff! Det lät spännande! Mm. Så vi... Nej, jag gjorde så fel. Och de som undrar vad detta är för slags server är det med Hamachi, tyvärr. Men man kan joina. Man kan joina och man kan spela på den. Så... Det kan man inte. Och jag valde att göra en online Let's Play-grej på denna servern. Varför det är med min riktiga vän. Riktiga vän. IRL-kompis. Det är typ klasskompisar också. Alltså IRL, det är liksom... Alltså... På riktigt alltså... Riktiga vänner. Eller what the fuck. Vad fan, varför har du sån där grej som går aslångsamt? Du kanske bara kör rally och lite såhär... Ja, det är som liksom, liksom. Men jag gillar att gå typ sakta bara för jag gillar inte att gå sent. Jag fryser ganska mycket. Och det är för att du badat. Jag vet. Och det... Aj, det var glas där. Det är fan mindre än 20 grader i vattnet. Fan. Kallt var det i alla fall. 29 var det hos mormor för en gång. Nice. Det där är min fula sak. Jag spelade in den förut. Spelade jag in när jag byggde den? Nej. Det skulle bli en båt, men det blev... Det blev en kanot. Yeah. Min fina kanot. Om jag inte... Det är så ful. Jag har så pass stort minne så jag kommer inte ihåg om jag visar den när jag vidare den i alla fall. Här är den. Det var platt sidan. Under vattnet ser den ut som en ubåt. Ja, den ser ful ut. Ja, du gjorde det så jäkla. Och här är Hampus extremt snygga... Båt. Host. Ingen kommer upp på den. Host på det nu. På det jättesnygga. Kan du göra det idag? Jag gjorde det idag. Jag gjorde mitt hus idag. Och denna båten och allt. Jag frågade om du kunde göra... Skitsamma.
Men skitsamma. Sådär, away. Vad fan var det? Det är en bläckfisk. Någonting i min båt. Ja, det är en bläckfisk. Fan, tog den vägen nu? Den är under båten. Jag måste gå och döda den, annars kommer den inte förstöra båten. Nej. Ja, jag sitter här och fryser, det är inte kul. Inte skit. Så, den är död. Nice. Ja, vi kanske bjuder in någon mer, men det får inte... Det är sällan vi gör det. Jag gör det. Men då måste man adda mig på Skype och Hamashi. Han är desperat efter en vänner på Skype. Nej. Ja, för att alla som är inne på min server ska typ ringa upp mig. För jag vill gärna snacka med dem samtidigt. Ja, men. Det är lättare att... Kan man säga, jag bygger mitt hus här och då kan man kolla på det. Ja, så att säga. Det är lite lättare för oss. Ja, men i alla fall... Först jag ska veta hur många som är inne. Ja, men Hampus, om du nu vill veta vilka som vill komma in, så får du gärna skaffa ett YouTube-konto. Du behöver inte lägga ut något på YouTube. Men du kan... Men hallå, du kan göra ett YouTube-konto och promenera på mig. Jag ska göra det då. Ha? Jag kanske ska göra det om du slutar tjata. Du ska göra det och promenera på mig och titta hur du går för mig. Nej, aldrig. Jo! Det ska vara dåligheter om dig. Nej, jag ska bara. Jag tvingar ingen. Bara, gör det. Vad fan är jag? Han gjorde det här tredje glass. Äta din glass. Jag vill äta min glass. Ät din glass då. Jag vill. Ja, men gör det då. Jag får inte. Vad fint. För jag har tråkigt. Ja, men vad fan. Hallå du. Fäll upp mitt hus snart. Nej, fan. Du får se till så inte något hus i närheten kan brinna upp i såna fall. Jo, jag tänkte lägga trä emellan ditt och mitt hus. Ska vi göra gång emellan så kan jag elda upp mitt hus. Ja, det var ju en bra idé. Så det börjar brinna åt dig. Kul, nej, aldrig livet. Gör det om vi det gör. Här är Hampus hus. Men jag är faktiskt borta. Jag har typ plundrat allting jag kan nästan från dig. Jag ska elda upp det sen. Han ska bo i en båt. Ja, jag har flyttat nej, in. Nej, inte elda upp det. Hugg ur allt. Ska jag förstöra här, eller? Jag gör det. Hugga bort jag ska elda upp det. Men ta inte bort för mycket. Jag vill elda. Ja. Jag vill använda tändare. Annars vi fyller med TNT. Ja, har du ett glowstone? Eller ett glowstone. Vad heter det? Har du... Men då, jag håller på att ramla ner där du typ lagt ner grejer. Jag håller på att ramla ner där. Okej, har du tändare då? Nej, jag ska... Jag kan göra. Sluta smaska! Ha? Ja. Ja.